Det var en eftermiddag i slutet av december. 16-åriga Aja misshandlades av okända män. Hon blev attackerad bakifrån, slagen i huvudet och dragen ner för trappen och vidare mot skogen där misshandeln fortsatte. Aja lades in på sjukhus efter misshandeln. بس جروني بالقاع ما كانت القاع مو نظيفه بيها مال اشجار هذا يعني جرح يعني اذا لمس الجسم فمن جروني بي اتصور ايدي اتجرحت. Aja var rädd att bo kvar efter misshandeln eftersom hon riskerade att träffa sina gärningsmän igen. Men Migrationsverket tyckte inte att det fanns anledning för Aja att byta boende eller att skydda henne. Frivilligorganisationen Refugees Welcome Stockholm ringer upp enhetschefen på Migrationsverket, Kristina Palmryd Karlsson, för att fråga om situationen för Aja. Situationen blev ju väldigt besvärlig förra måndagen. Men efter det så har det ju inte varit någonting. Förutom den här fejkade misshandeln som polisen då utredde. Vad sa du en gång till? För den fejkade misshandeln. Fejkade? De gick ut, ja. Vad menar du med fejkade misshandeln? Jo, det fanns ingen sanning i det, för hon har inte blivit misshandlad. Migrationsverket säger alltså att Aja ljuger. Ett påstående som tillbakavisas av polisens förundersökningsledare. Ja, det är deras egna slutsats. De får spekulera bäst de vill, men ingenting sånt som jag tagit ställning till. Det finns ingenting i det materialet som pekar åt det hållet. När vi spelar upp samtalet för den ansvariga chefen på Migrationsverket är han mycket kritisk. Ja, återigen, det inte rätt att Migrationsverket uttalar sig i ett ärende på det här sättet. Det här är ju information som inte jag har haft sen tidigare, jag har aldrig hört. Och det är inte så här jag har fått händelsen återbeskriven för mig heller. Vi har följt kvinnorna på trängslet under ett halvår och vi får höra om våldtäktsförsök, sexuellt övergrepp mot barn, misshandel och dödshot. Samtliga kvinnor vi pratat med säger att Migrationsverkets personal avfärdar deras rädsla och de får ingen hjälp. Vi får ju aldrig bli ett filter mellan ett brottsoffer och polismyndigheten. Vi ska inte filtrera, tvärtom så ska vi ju stödja folk och uppmuntra till att polisanmäla om man blir utsatt för övergrepp. Men hur kommer det sig då att detta sker? Ja, det är någonting vi måste titta på de här ställena där det finns de här rapporterna, och vi måste agera väldigt kraftfullt. Och det finns ju såklart en stor fara i den situationen som vi har i vårt mottagningssystem idag, att där det händer många saker, att man börjar bli avtrubbad och bagatellisera. Det får inte hända och vi kommer att följa upp detta kraftfullt.